Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av 3S. Och idag är det en liten annan utformning, eller vad säger du, Rickard? Då sitter vi bredvid varandra. Ja, exakt. Så att nu har vi nära kontakt. Ja, men programmet där vi tar upp bästa spiken, skrälloppet och chaset inför kvällens V86-omgång på Solvalla och Bergsåker. Vi på Travrondens spel hade ju fina framgångar i helgen där både stora matematiska och stora jokern satt. Så det var ett väldigt fint netto plus och vi känner att formen är helt på topp. Eller vad säger du? Så är det ju. Och glöm inte heller att i 3S så ja, vi satt ju spiken Challa PNK. Men även skrälloppet där Lady Silver vann, det hade vi ju som skrällopp. Så att, och det blev en skräll, så det var ju trevligt. Så vi fortsätter på den inslagna vägen och presenterar dagens bästa spik. Spiken, Rickard, vet jag att du har bra koll eftersom att det är du som har jobbat med loppet. Var hittar vi den? Då drar vi till Solvalla V86-8 och där spikar vi 5 Gatling som tycker ser ut som att ha en passande uppgift här. Mm, kommer ju från seger och rapporterna då var väl att han kanske behövde ett lopp i kroppen, men han avslutade ju väldigt bra då, eller vad säger du? Fick ju, kom ju till ledningen och fick ju bestämma tempot då, det ska vi säga behagligt där i ledningen, men som vi ser på bilderna här så är det ju faktiskt ett riktigt fint intryck upploppet ner när Gatling får anfallsorder och sticker undan till en väldigt enkel seger. Ja, han skulle kanske vinna loppet som det blev kört, men intrycket var ju väldigt fint och han ska ju också ha gått framåt med det loppet. Det brukar ju bli så också med Björn Goops hästar när de kommer ut här på vårkanten att de behöver ett lopp så där för att varva upp ofta. Och nu har ju fått det. Dessutom har ju fått spetsläge här. Hästen trivs ju väldigt bra i ledningen där han tagit sina flesta segrar. Och man växlar även upp nu när det bidstart till amerikansk vagn här. Och kanske ja, att procenten blir lite lägre nu när Björn Goop inte kör. Petter Karlsson får chansen den här gången. Men ja, det är ju en riktigt bra kusk det med. Och Petter siktar väl säkert på att köra till ledningen här med 5 Gatling. I alla fall är det mitt scenario att han ska ta ledningen här 5 Gatling. Och ja, leda det här loppet runt om. Och det är tacksamt att han inte är favorit när vi spelar in det här. Nej, verkligen. Klar favorit i nuläget är ju nummer 7 Futures också. En perfekt spik för vår del alltså. Nummer 5 Gatling i avslut. Spiken avklarad. Var ska vi hitta skrällarna ikväll då? Då går vi till V86-2 som vi har utsett till kvällens skrälllopp. I våran ranking har vi ju ingen A-häst utan en bred B-grupp. Så det gör ju att loppet är rätt öppet. Hästarna har inte tjänat så mycket pengar. Det är ju max 150 000 i det här loppet för hingstar och 250 000 för ston då. Och sen är det ju voltstart sådär. Så att det öppnar ju upp loppen en del. Klar favorit i nuläget, 10 o'clock, som kommer till Valla, kommer ju från seger där på Jägersro senast. Vad säger vi där? Ja, det är väl inte så konstigt då kanske att hästen blir hårt betrodd med tanke på 2 raka segrar. Det är Ken Ecke som har kört båda tillfällena och visst så är det en tänkbar vinnare. Men inte att de ska vara klar favorit i loppet utan det ska vara mer jämnspelat än så. Så att, nej, vi går ju hoppas att det ska kunna skrälla det lopp helt enkelt på vårat system i alla fall. Är det någon speciell häst vi ska lyfta lite extra? Ja, en som blir bortglömd som det ser ut just nu i alla fall. Sen kan ju kanske procenten stiga under kvällen. Det är inte helt omöjligt. Men nummer 9, KFC Sox. Det är en häst som ser ut att ha en fin utvecklingskurva. Faktiskt då har ju han samma mamma som en mycket mer känd soxhäst, Bedazzled Sox, som är unghäststjärna hos Roger Wahlman. KFC Sox tränas ju också av Roger Wahlman, en häst som var lite sen i utvecklingen där på grund av att han är ganska stor och så vidare. Så att det har tagit lite tid, så han debuterade faktiskt inte först i november förra året. Men insatserna i loppen, ja, det har inte varit något fel. Det har varit bra spurter mest varje gång och bra insatser och även senast i Eskilstuna så svarade ju hästen för en rejäl avslutning sista halvvarvet. Så trots att det inte har blivit några segrar i de sista loppen här, de 3 senaste loppen då, så har ju hästen gått bra. Och 5% låter ju kittlande i kvällens lopp får man ju säga. Ja, men verkligen.
Skrälloppet alltså V86-2 där vi lyfter fram nummer 9 KFC Sock som en fin idé. Nu händer det grejer för nu tar jag över lite av programledarrollen när vi ska ta chaset. För vi ska nämligen hitta det i V86-7 och det loppet har ju du stenkoll på kan man säga, Erik. För du har ju jobbat med det här i flera dagar tänkte jag säga. Så att du får ta chaset helt enkelt. Vi kommer chasa en häst som kommer från en färsk V75-seger. Nummer 1, Olivia CH i V86-7. Hon, som jag nyss sa, kommer från seger där hon tog ledningen enkelt där i volten och gick undan till en säker seger. Det är lite andra förutsättningar nu. Det är ju en spårtrappa, hon har spår 1. Hon möter ju många hästar nu som stod 20 tillägg senast. Och hon är ju klar för finalerna. Så att det här loppet tror vi är en, inte preparerad, men att hon ska framförallt testa att hon ska vara bakom startbilen. Hon har ju ofta startat i volt, så det är ett litet osäkerhetsmoment för henne att hon har just spår 1 bakom bilen. Men framförallt så tror vi att hon blir överflygad från start. Och om hon sitter i ryggled eller tredje in så hon är säkert till över 20% i nuläget. Och det är klart i överkant. Så nummer 1, Olivia CO är veckans chas. Den steker vi helt från systemet. Så det blir ett ordentligt chas på henne då. Jag vet att du vill lyfta fram en häst här. Till och med 2. Jag tycker att nummer 6, Russell Square, är på tok för bortglömd till 1% i nuläget. Det kan man säga. Den är inte ens sist på, det på spelet just nu. Det är faktiskt en väldigt bra häst som visat bra kunnan och alltid gått tungt balanserad. Så jag tror att det finns mycket utveckling kvar i den här hästen. Hon spurtade fint i skymundan senast som 4. Möter lite enklare nu och hon skulle mycket väl kunna vara ledan, initiala ledan, men för att sedan släppa. Så från ryggledan så tar vi gärna Russell Square. Jag tycker även att nummer 11, Westwind, till 3% är klart intressant. Hon testades ju med ett norskt huvudlag för första gången senast i samma lopp där som Olivia C. och vann, men det klaffade inte riktigt och hon gick i mål med allting sparat och norsken oryckt. Hon behöver ju ha sin resa, men skulle hon få hjälp och ryggar att gå i så har hon en väldigt tung avslutning. Och även där ett roligt skrällbud. Wow, vilket program. Nu har vi ett skrälllopp och sen har vi lyft fram 2 riktiga smällar. Storskrällar där i V86-7. Sammanfattningsvis då, ja, vi gör väl det som vanligt med spiken som alltså kom i V86-8 i form av nummer 5, Gatling. Och så hade vi skrällloppet i V86-2 där nummer 9, KFC Sox, är en skräll som inte ska missas i det loppet. Och så chasade vi ju i V86-7. 1, Olivia CH, där du lyfter fram 2 hästar. Det är ju framförallt den som är min spelade loppet. Nummer 6, Russell Square, från ryggledaren. Och nummer 11, Westwind, till 3%. Härligt, där hade ni dragen inför kvällens V86-omgång. Och missa inte heller att det är live-rapportering, Travronens spel, från klockan 18.30 ikväll. Tack för att ni tittat och lycka till nu med V86-spelet.